Vad roligt att ni kollar på Smash Pysslar idag. Hoppas allt är bra med er. Idag ska vi göra de här fåglarna. Då kör vi igång. Det som behövs är pensel, målarfärg, lim, frön som är svarta eller går att måla svarta, toarulle, sax och lera som torkar. Receptet vi har använt för att göra den här leran finns i beskrivningen och kräver ugn. Observera att vi har lämnat lite lera ofärgat. Vi börjar att dela leran på två, för vi vill göra två lika stora fåglar. Ja, och sen delar man leran en gång till och gör två bollar. Den ena bollen kan man göra lite mindre och det är för att den ska vara till huvudet. Innan man sätter på huvudet på kroppen så tar man av den ofärgade leran och trycker ut till en vit platta, om man säger så, som ska vara till en vit mage. Sen sätter man på den på kroppen. Och så sätter man på huvudet. Innan man lägger in degen i ugnen ska man checka hål där ögonen och näbben ska sitta. Sådär. Lägg först på bakplåtspapper och sedan fåglarna på en plåt och sätt in i ugnen när ugnen är 200 grader varm. Nu ska vi göra en näbb som ser ut så här. Och för att göra det så behöver man en sån här toarulle som man har klippt ut så att det ser ut så. Och sen så klipper man en remsa. Så. Och sen tar man den här remsan och sen så viker man ungefär så där. Och sen så klipper man av det som blir över. Så. Och nu så det sista man ska göra är att klippa det så att det blir en triangel. Så. Nu ska vi göra vingarna. Och då så tar man toapappersrullen så här och viker på mitten. Och sen är det bara att klippa ut en droppform. Och det kan vara lite svårt, så då kanske man får ta hjälp av en vuxen. Så. Nu är det dags att måla näbben och vingarna i valfri färg. Jag kommer använda färgen svart till näbben och blått till vingarna. Så. Så. När fågeln har varit i ugnen 40 minuter och svalnat så limmar jag på ögonen, vingarna och näbben. Det här var allt från Smash Pysslar idag. Och vi hoppas att ni alla får en riktigt fin vecka. Så ses vi snart igen.